här i någon slags media. Precis. Om vi ska titta på den här gruppen. Vad beror det på då? Är Twitter är framgångsrikt på andra marknader. Folk, när jag är löser ute... det inte något problem för Sverige? Är det inte... Nej, men vi fattar inte att folk inte är med. Nej. Alltså, jag är ute och pratar om sociala medier. Det har hänt säkert 10 gånger så har det kommit in någon tanta och sagt, är det här det sociala mediumet är? Och trott att de ska få kontakt med sin döda mormor i princip. Jo, och nu, idag, ja, men därför vi vet vad vi pratar om. Men om du ser på den här målgruppen 55+, de har ju pengar, de har intresse, de har ett behov av att kunna lära sig och använda tekniken. Och jag tycker att vi tror att vi är så mycket bättre än vi är. Vi är väldigt, väldigt bra. Men tittar vi hur konsumenterna är, så hänger de efter, de släpar efter. Många, många, många gör det, tyvärr. Och nu är det till och med så att många har en smartphone, men de använder inte innehållet i. Och jag håller på att skriva en bok i ämnet. Hur blir man roligare i sin kommunikation? Så den kommer i höst. Så den kan ni ju söka upp. Fantastiskt. Det tror jag. Det här var jätteklokt ord. Nu har vi en fråga här i publiken. Ja! Kan vi få en mikrofon? Här kommer mikrofon. Mikael? Ja, jag satt ju på första raden så jag kände mig lite träffad. Jag är lilla gumma på Ericsson då, som sagt. Jag lyckades ju inte med den där knäppisen, vad det nu hette. Och jag hade jobbat med material. Vi fick ju en sån här då, liksom, vad det nu heter, template heter det. För att jag jobbar jättemycket för att få in det. Det skulle bli Googles färg och allting, så det såg jättesnyggt. Och det blev fel ändå. Det var liksom staplar. Jag var ju tvungen till att använda staplar. Jag är lite osäker ändå. Jag ska prata med alla de här teknikkunniga människorna liksom. Och jag är faktiskt rolig ibland, fast till skillnad från dig så är det ju då inte avsiktligt. Så det är en skillnad där. Men, vi skrattar gärna åt det. Men jag har faktiskt en fråga som jag skulle vända lite grann nu när vi pratar om konsumenten. Jag jobbar med med konsumentbeteende. Och mitt problem är lite det omvända från ditt faktiskt. Så jag undrar om vi kan hitta någon strategi här. Mitt problem är att det finns för många experter. Mm. Faktiskt. När jag fick frågor och sen efter min presentation så frågade han, men du, är vi inte väldigt avancerade här i Sverige? Är vi inte liksom at the cutting edge? Jag får väldigt många sådana frågor. Mm. Och problemet för mig är att alla säger, men jag är ju användare, titta vad duktig jag är. Mm. Och om jag kan allt det här så då måste alla andra kunna det också. Så jag har lite svårt att komma över den här, hur får jag människor som bestämmer massa saker att inse att, jag visst jag är användare, men det finns andra sorters användare också. De kanske har lite annorlunda problem. Mm. Jag tror inte det finns så många experter. Jag tror det handlar om att vi som sitter och styr och bestämmer, eller ni låtsas om att ni kan mer också, om man ska vara ärlig. Det finns några få som verkligen vet hur saker och ting funkar, men teknikområdet är ju så gigantiskt stort. Och jag hör ofta det här, nu är alla användare så alla har sådana krav. Det stämmer inte. Det är jättefå som är ute och pratar om teknik och internet så att man förstår, så att alla förstår. Så den typen av experter, vad ska man säga, kommunikationsexperter då, den finns inte. Och den här stora, jag tycker det är en myt att alla användare vet exakt vad de vill ha. Jag tror inte de vet vad de vill ha. Nej, det var inte riktigt det jag menade. Jag menar att många som, när jag försöker säga att alla användare är inte lika avancerade som du är. Nej, precis. Så lyssnar man inte så mycket på det. Så här, men om jag kan det, kan väl alla det? Mm. Och det är där, så att den typen av experter jag pratar om, ja, inte kommunikationsexperter, utan den typen som, men jag kan det, då borde väl alla. Det är skitenkelt. Det är väl sunt förnuft att alla inte är som en själv. Ja, och det är väldigt svårt att få fram faktiskt. Ja, det är det. Men... så säger jag som möter så väldigt mycket, och jag blir förvånad själv hur många det är som har en gammal mobil. Alltså jag träffar ändå väldigt många, och framförallt kvinnor som jobbar med... Jag har varit ute och pratat med Riksteatern, alla deras teaterföreningar i hela Sverige. Många av dem har inte ens mejl. Nu vet inte jag om de ska liksom... De ska inte få representera resten av Sverige så, men det är ändå... Vi borde fokusera på dem som inte kan, som vill. Och inte på dem som kan och vill. För de kommer lära sig, de kommer hitta, de kommer anamma, de kommer ta ner apparna. Vi borde fokusera på dem som inte kan, men som gärna skulle vilja. De måste vi få med. Och där finns en demokratifråga, eller en rent demokratisk fråga också. Att nu är det okej att klara sig utan dator eller mobil. Man kan klara sig, men om bara några år kommer man inte kunna ta sig till jobbet utan en mobil eller dator. Därför att du måste använda den som biljett eller sådär.
Så att det handlar ju om att alla ska med, och det tjänar ju alla på, både företag och organisationer och samhället i stort. Men där tror jag skit i de som kan. Koncentrera er på lilla gumman. Jag ska börja med den modellen. Ja. Tack så. Och hälsa från mig, jag kan bli arg. Har vi ytterligare någon fråga i publiken? Det blev lite flummigt sådär, för att jag satt här idag så tänkte jag, det här måste jag säga, och det här måste jag säga, och det här måste jag säga. Så det jag hade tänkt att säga blev inte riktigt så, men det blev någonting ändå. Jag tycker det blev jättebra. För att, men så jag kan ha glömt någonting, då får ni påminna mig, eller så får ni mejla mig på karinatlillagumman.se. Vad sa du, vad kom det där undersökningarna från? Hur var det med tandborsten? Får jag låna den? Jag tycker det är jättebra, för att dels så kommer du med enkelhet och humor, och det tror jag är två viktiga saker, att det ska göras lätt och det ska vara på. Vi har hört egentligen som ett genomgående tema att sen Matt stavade fel, Claes var inne på det också, att det ska vara enkelt. Det är vårt problem om det inte är fel, och vi som företag ska finnas där kunderna finns och där de vill vara, och det kanske inte är på en smartphone för en viss grupp. Det kanske är någon annanstans, och då måste vi ha öppet för den kategorin kunder också. Och när det gäller den nya tekniken och se till att alla får ta på den, så håller jag helt med dig också, Karin. Det är demokrati att utrusta, inte bara här i Sverige utan globalt också. Vi vet ju, kanske minns arabiska våren, hur viktig en mobilkoppling kunde vara för att egyptiska aktivister skulle kunna meddela sig till Twitter till exempel. Det har jättestora implikationer. Så jag vill ta med mig en grej för dig, och kanske ett råd till alla här, att vi som företag och som privatindivider tar det här till oss och kanske adoptera en liten gumma, lilla mamma vet jag, vad vet jag, och så får hon en rejält användbar, lättanvändbar smartphone i julklapp. Det är inte svårare än så. Absolut. Karin Ahlsköld, tack så jättemycket för att du kom idag.